måndag klockan 4 så ringer vi och säljer in årskort. Så fokus på rätt saker, och som sagt, det har aldrig imponerat på mig att byta om snabbt och så smälla dörrar och åka hem. Det är liksom inte, det kan ni sluta med, för det rör inte mig i ryggen. Så om ni vill göra det, då gör ni det. Men jag skiter i det, bara så ni vet om det. Och vi behöver alla. Det går inte att någon börjar grina och sen inte tar i på matcher och träningar och tycker synd om sig själv, utan vi behöver alla. Så full fokus är det som gäller. Om hon frågar vad vattentornet heter, då är det ingen aning. Jo, sant. Ja, men du visste inte den frågan. Jag ska snälla röka man svant på, heller med vattentornet. Framåt och bakåt. Alla kör samma, men vi har delat in dem i lite grupper. Och så är man ansvarig för en grupp. Jimmy är en lite större grupp inne i omklädningsrummet. Alec jobbar här ute och jag jobbar inne i gymmet. Det är för att vi ska kunna hjälpa spelarna på ett bättre sätt. Såg du något av United igår eller? Ja. Man hyfsade på läktaren, sannet igen. Ja. Där vann ni dem med 5-0. En gammal musikgrupp, kommer du ihåg dem eller? Har du hört Sangria? Ja, det är indie pop. Exakt. Vilka lag är här på? Någon som vinner? Alltså någon som vinner? Du då? Jag är Högbo på ett lag. Vilken då? Ösko. Ja, det är bra. Så duktig. Hur duktig har du blivit på de här grejerna? Fysiken och uppvärmningen på kroppen. Nej, men, och redo för träning. Nej, men det är ju en jätteviktig del i våran träningsmodell, om man säger. En struktur där Jimmy har byggt upp mycket, men det är viktigt att alla vi tränar en förståelse för hur vi resonerar och strukturer runt det. Så att om man jämför med för 4 år sedan så är jag väl en 100% bättre, ska jag säga. Vem är sämst på att rulla? Sämst att rulla? Sämst på de här blåa. Ja, det är rätt så hög nivå, måste jag säga nu. Du är särskilt så rädd för att såga. Det är 70-70. Ja, men det ska jag säga. Den här gruppen är topp 3. Ja. Det kanske är direkt. Den här gruppen är riktigt dålig. Islänningar. Janis, do you have these roles in Belgium? No. Yeah. What do you say about them? They say nothing. Honestly. That's good. That's a good answer. Have you learned rolling then? Along him in Örebro. That's the first time that I used this one. He's good on Swedish now. He said very good yesterday. Okay. Vad har du lärt dig på svenska, Janis? No, it's a secret. It's between him and me. What have you learned in Swedish? Swedish words? Det är bra. Det är bra. Mycket bra. Det är bra. Smälla. Snälla. Snälla. Samma med mig, oj. Yeah, it's good. It's the same. Smälla. Vad smälla? Smälla if you like hit one. Smälla på. Smälla. Smälla is please. Okay. Thank you. Smälla. Vad är Michael, du är rätt bra nu. But it's good, man. It's been about 6 years you know. True. That cannot true. Speak Swedish. Very true, my friend. Otroligt utmanande lag och han är en duktig tränare i år, så det ska bli jättekul. Han vill spela mycket tikka-taka och spanjor fotboll. Så att det är alltid possession inriktat, men han har ju en annan touch också, men att mycket vad det nu betyder med fin fotboll. Ja. Låter som att vi kan hitta några lägen och ställa om på den. Det får vi hoppas. Inga skadade. Ja. Det känns bra. Det är bra. Leker lite med Filip. Det är bra. Är det en bra lekkamrat eller? Ja. Mycket bra. Bra ny förvärv. Det var bäst när jag kom hem från Portugal. Nej, träffa familjen. Eller överlägset. Men det var mycket som var skönt. Ja. Så fanns ingen säng. Ett annan mat. Men nej, vi hade det bra. Men det bästa med att vara borta är att komma hem. De som följer dig och flickvännen har ju sett en mage. Ja. När det är dags för april. 2 april. Och premiären. Ja. Så vi får se. Är något ni har pratat om eller? Nej. Alltså det är ju sånt man inte kan styra så mycket över. Så att vi är glada för det. Men jag... det vore maximalt ordfritt. Lite kan man styra när man... Skjuter skallt, eller? Jo, men... det är bara in och prestera, så det är inte så mycket mer att göra. Du, ska bli kul att dra igång på allvar imorgon. Ja, jätteroligt. Nu känner man att det spritt lite i benen igen och sådär. Så att, det ska bli jätteroligt. Hoppas att det blir lite folk imorgon också. Ja. Så det blir roligt.
Jimmy, ja. Hur känsla på imorgons matchen? Känsla är mycket bra. Bra. Ja. Tack. Det är duktiga spelare. Jag är mycket positivt. Jag tycker det är fantastiskt. Du spelar anfallsspel idag. Ja. Inte bra. Inte? Nej. Jag spelar anfallsspel. Ja. Men du var ju mittback. Ja. Men du är duktig mittback. Jag spelar bra, du spelar inte bra. Nej, men jag gjorde också bra, men du var ju bättre. Offside 3. Ja, ja, men det är ju meningen. Fuck up the brain liksom. Oh. Lite så. Kids are watching. Du får inte komma ut där. Vad är du? Jag har varit inne och snackat med Viktor och Ali. Ja. Lite strumpprover inför nya allsvenska dräkter för året. Ja. Du gör lite allt möjligt. Man är materialare och man är, ja, man har en anti-allroll kan man säga. Ja. Har du suttit någon? Det sitter alltså, är det KTH? Ja, som jobbar med KTH som är en uppskattad partner för oss som kommer sitta på strumpan i år. Typ sådär. Mm. Inte helt klart exakt hur det kommer bli, men vi har testat lite olika varianter. Så kommer det bra i alla fall. Mm. Har du fått i år kökan eller? Har faktiskt inte det. Jag har precis flyttat, så jag har inte haft möjlighet att välja. Men får se ifall det läge att byta. Rönnberg, ring Simon. Material idag? Ja, man får ju hjälpa till ibland. Vad innebär det här? Har du åkt på någon kort? Absolut inte. Jag är alldeles för snäll. Är det så? Ja, men jag är ju gammal och rutinerad nu, vet du. Så tydligen behöver man inte hjälpa till då, men jag gör det ändå. Vill du hänga med in eller? Ja, häng på. Ja. Åtvidaberg, det är en klubb du har lirat för, hur är det? Ja, det ska bli väldigt kul. Ja. Det är inte så många kvar som jag känner bara. Det är några stycken där. Ja, ja, det var en sån samma. Att det, ja. Det var någon säsong där du förlorade eller försvarade. Ja, det var förra året där, så de bytte 17 spelare eller något sånt där. Så de har inte sett så mycket, utan det handlar ju framförallt om oss då. Ja. Hur vi presterar och vad vi gör på plan. Gör vi det bra, så ska det räcka liksom. En inte allt för kvalificerad gissning är ju att du kanske kamperar upp med Bizarra på topp. Hur är han att lira med? Han är ju väldigt begåvad fotbollsspelare, så det är väldigt lätt att spela med han faktiskt. På vilket sätt han begåvad? Är det liksom hans blick för spelet eller? Det är ju spelsinnet. Ja. Sen, där är han ju väldigt vassig. Kan du till och med följa videobloggar? Är du så modern, Ivan? Nej, jag är inte modern alls. Jag tillhör ju de äldre skikten. Men du har sett lite videos från Portugal? Ja, mycket bra. Ja. Hur kollar du på dem? På telefonen? Nej, men jag har ju bekanta som har ju möjlighet att visa mig. De vet ju vad jag är intresserad av. Har vi sett i kojan och tittat eller? Ja, det är väl lite himma med hos mig. Jo. Det måste jag ha koll på. Bra grejer har jag alltid koll på. Ja, det är bra. Ja. Du, hur laddad är du inför imorgon då? Mycket laddad, hör du. Men det värsta, vi har inget kaffebröd just nu, så det kan bli... Men här framför ser ut och... Jo, men det räcker inte. Svenska Spel var här idag och bjöd på... Ja, de pratar vi. Det var bra killar hemma. De ska ju starta upp på Norr nu. Mycket bra. Ja, det är bra. Ja. Vart på Norr? Ja, jag tar en kiosk där, det vill säga det är fikabiljetter. Eller lämnar. Mycket bra. Norra Läktar nu? Ja, Norra Läktar. Ja, men det är ju rätt väderstick i alla fall. Du, det är väl lika bra att du ger oss startelvan inför måndag, eller? Ja, startelvan, den har ju du talat om för mig redan. Nej, jag har inte sagt om. Nähä. De säger att då var det Konrad Söder. Ja, då var det Konrad Söder. Vad tror vi då? Ja, du, resultatet är startelvan. Ja, vi börjar med resultatet då. Ja, de vinner ju lätt imorgon. De har inte en chans åt Vidaberg. Jag tycker nästan synd om dem att de kommer hit. Men ändå, de får väl... ett mål kan de väl få med sig hem. 3-1 säger vi. 3-1, ja. Och de målen görs av Öskås. Ja, jag har ju min favorit. Jag tror ju faktiskt att Nordin Gersik gör ett mål. Och sin Ajas gör ett. Och sen kan det bli... Ja, vad jag har hört så... Jag säger Mike Omo gör ett med. Ja, det blir de tre, tror du. Det kan bli 4 med, vet du. Det kanske är dumt att släppa starta med den. Du är ju ändå facit. Är det du som tar ut den, eller? Nej. Långt ifrån. Men jag har ju lite... Jag har ju sitt träningar. Jag önskar imorgon, han fick göra några riktigt bra räddningar. Det är Oskar. För Oskar är på gång. Tjena. Riktigt bra. Det kommer Roger också. Oj, vilket gäng. Vilka andra hus.
Den här analysen längtar jag efter. Jag har alltid... Den kommer ut imorgon. Oj, vad härligt. Är du laddad för Åtvidaberg imorgon? Mycket laddad. Och det är bara det att när det gäller att tippa och gå och spela så har jag ju alltid lyssnat till Ivan. Men jag har fått sluta med det, för han har inte haft ett rätt. Han har tippat 3-1 till ÖSK. Ja, då brukar det bli tvärsom. Nej, nej, vad säger du nu? Nej. Men då måste du tippa ett resultat också. Nu har du Ivan så här. Jag har 3-1 till ÖSK i mål. Det kan bli 4-1 med. Men nu tog du ur min mun. Ja, men det är bra. Då är vi överens. 4-1 till Åtvidaberg. Det kan jag nästan spela på, men det är väl inte något spelsaj. Nej, 4-1 till ÖSK, naturligtvis. Ja. Nu är vi inne på rätt spår. Vad har du gjort nu, Roger, då? Nu har vi haft lite underhandsdiskussioner. Underhandsdiskussioner? Ja, det är bra. Nu pratar vi inför bolagsstämman, eller? Just det. Viktor, du har praktik här länge, fram till juni. Ja. Ja, hur är det? Det är väldigt bra. Det är väldigt intressant att se hur det sköts i en allsvensk förening. Och som fotbollsintresserad så är det ju här man vill vara. Kommunikationsintresserad också. Bra. Vad tror du om imorgon då? 5-0 till ÖSK. Oj. Mycket bra. Fin supporterbesök. Du, vi tittade på kubanernas hemsida från 2002. Kan det vara så att du var med i styrelsen då, Andreas? Ja, men det stämmer nog. Din väg till att bli ÖSK-are, så där nu. Oj, ja. Jag vet det knappt. Uppväxt i Fjugesta, det kändes naturligt. Även fast många andra valde andra lag. Så, nej, vi åkte in med fotbollslaget, Tångeds IF, och tittade på matcher och sådär. Det är jävligt äkta lag, Tångeds IF. De hade ju Tånged Army. Jajamän, då var man kluven. Fanns det inte Tångedskuppen också? Ja, Circus Victoria Cup heter den, tror jag. Gammal klassisk. Mäktigt namn i alla fall. Var du med i Tånged Army också, eller? Nej, det platsar jag inte riktigt. Men någon Sparbankscupsfinal kan jag stått lite så här kluven i Tånged Army. Jag skulle tippa 2-0. Jag tror vi håller tätt och jag tror att det pusselbiten börjar falla på plats. Jag jobbar hela månaden här på ÖSK. Mm. Hur är det? Det är speciellt att blanda passion med arbete. Man jobbar ju lite hårdare än vad man kanske borde göra på en vanlig arbetsplats. Men det är ju jävla roligt att jag gör det för att jag vill det. Mm. Jag hade ju kunnat börja på mitt nya jobb i januari om jag hade velat det. Mm. Vad möter du för reaktioner när du ringer? Väldigt bra. Nu har vi haft full fokus på sittplats. Då ska jag väl säga att jag håller på med förnyelsen av årskorten. Vi har haft full fokus på sittplats nu under februari fram till idag, då vi kommer dra igång ståplats för fullt. Så sittplats ser ju riktigt, riktigt bra ut. Vi ligger på samma nivå som man gjorde för hela förra året, ligger vi på nu då, för sittplats på privatsidan. Så det känns riktigt, riktigt bra, och nu ska vi sparka igång ståplats ordentligt. Vi ligger ganska bra där också, vi ligger ganska jämnt med vart vi låg förra året då. Lite nyheter där som bestämdes igår. Ja, stort möte, och vi har ju snackat om det här att vi blir fler än någonsin. Och istället för att då kliva upp på ordinarie pris i mars månad, så kommer vi att istället sänka priset och köra 999 kronor hela mars månad och även februari nu. Så att det blir en stor förändring, och alla som har nu köpt då för 1099 har blivit kontaktade och fått mejl och sådär. Så att man får tillbaka en hundring eller får hämta en halsduk eller någonting sånt där. Eller ger det till klubben. Mycket bra. Det bästa alternativet. Mycket bra. Nej, men det är skitroligt att vara här. Det är så klart. Jag tycker det är fantastiskt.